Där. Den. Ja, akta! Nej. Jag tror väl inte på det där på riktigt. Det är klart det är på riktigt. Ja, jag tänker inte ta i dem i alla fall. Men jag har inte ens några handskar med mig. Ja, okej. Åh, lite skit. Så. Där. Ja. Vad betyder den? Det är tecknet för manas. Jaget. Det betyder acceptera dina styrkor och svagheter. Och du kommer erkänna din egen gudomlighet. Wow. Det här är tecknet för Eos. Ta aldrig vänskap för givet. Nej, jag lovar. Det här är tecknet för Hagal. Det betyder att en förändring är på väg. Tänk om hon behöver hjälp. Vi måste gå. Ja, men vänta. Stoffe. Hallå? 6000 spänn. Var det? Nej. Jag kom igen för helvete. Har jag... Är du säker? Ja, men du kanske inte ska ligga här. Det kan ju komma en bil. Ja, det kan vi bara hoppas på. Nej, du rör inte mig. Jag rör inte. Ge mig det här. Där. Gå här. Du får ta dem här. Visa inte dem för någon. Vem skulle jag visa dem för? Din pappa kanske. Sluta. Vi snackar inte ens. Ja, okej. Okay. Det är bra. Men vi ses imorgon då. Ja. Pappa? Sitter du här uppe med ytterkläderna på mitt i natten? Jag har inte gjort något.
Vad har du i väskan? Lite böcker. Så duschar du innan du går och lägger dig.